inte vad som hände här i slutet, för det verkar ju ändå lugna ner sig mot slutet och de fick iväg en del. Sen rätt så alltså, precis som de stoppade folket, de fick gå ifrån. Och då hade vår utsagen klarat sig, men sen var det någonting som hände, de höll dem och sen tryckte de tillbaka dem igen. Och då gick de loss på utsagen och hade de inte stoppat dem där utan låtit dem komma iväg. Varför de stoppade vet ju inte jag, det kanske ligger någonting bakom det, va? Men vi fick ingen information om det i alla fall. Och då så blev det så här. Alltså det värsta är ju liksom, när de då lyfter upp bord och stolar och slänger dem mot andra människor och går till attack. Alltså slänger smällar eller vad det nu är. De har utbomber allt vad de har, jag vet inte. Det ser hemskt ut om man ser det. Och man känner sig rätt så liten, för man kan liksom inte göra någonting åt det. Det är för mycket folk, för mycket människor alltså. Det är tråkigt att det ska hända så här. Det ska bli sådana här grejer. Mycket. Men här ställer vi upp och försöker fixa någonting för Helsingborgsklacken. Men de har ett litet rykte och det är inte många ställen de kommer in på i Malmö. Så menar, när vi då ställer upp för dem och vill göra någonting som bra. Kan ta sig en öl innan matchen och käka lite. Och sen får man detta i ansiktet. Det är ju inte så väldigt roligt precis. Vilka skador är det som ni har råkat ut för? Ja, nu är det ju hela utserveringen. Stolar, bord, allting är totalt förstört. Ju. Det är mycket trist. Det här är ett scenario som de senaste åren har upprepat. Så är det ingenting som ni liksom tänker att det här vill inte vi vara med om? Jo, vi har ju försökt att snacka med vissa av supporterklubbarna. Va? Men det är, jag vet inte, det är ju, det blir, vi har ju själv märkt en tendens att det blir våldsamma och våldsamma. Det är helt klart. Ju. Det blir bara värre. Så nu får man ju verkligen ta sig och fundera om man verkligen vill fortsätta med det här. För som det är nu så är det ju en jätteförlust. Ekonomiskt sett också. Och sen vill man inte, man vet ju inte när en personalen blir skadad eller går till angrepp mot personalen här så att säga. Och det vill man inte vara med om ju. Så att man får ju verkligen fundera på det, hur man ska göra ju.